Arlanda är oerhört viktigt för Sigtuna kommun, för Stockholmsregionen, ja, för hela Sverige. Och jag brukar säga att jag lägger oproportionerligt mycket av min tid som egentligen går ut på att leverera välfärd till Sigtunaborna. Men jag lägger väldigt mycket av den tiden på Arlanda och Arlanda-frågor. Och den absolut viktigaste frågan som vi ser, som vi inte råder över själva, det är att staten via Trafikverket och andra aktörer måste investera i infrastrukturen runt Arlanda. Man pratar väldigt mycket om rullbanor, nya, en tredje och fjärde parallellbana, nya terminaler och så vidare. Men det spelar ingen roll om flygplatsen i sig kan svälja 40 miljoner passagerare om man inte kan ta sig till och från flygplatsen. Plus att vi ska komma ihåg att det är en arbetsplats som innan pandemin sysselsatte någonstans runt 25 000 anställda. De ska ju varje dag ta sig till och från jobbet. Och då går det inte att det står helt still på E4, att vi har ett monopol på Arlanda Express på Arlandabanan och att det är urdåliga förbindelser mellan Märsta och flygplatsen som också skulle kunna vara en väg ut till flygplatsen.